13.30 är klockan. Välkomna hit. Marcus Jarl heter jag. Vi ska prata om hållbart arbetsliv. En liten enkel fråga att ta upp så här på direkt efter lunch dessutom. Jag jobbar på ett företag som heter Franklin Covey. Ett globalt utbildnings- och konsultföretag. Det finns väl i 160 länder ungefär. Och vi hjälper då individer, grupper och organisationer att nå resultat som kräver en förändring i mänskligt beteende. Så vi är inne i den här spännande beteendevärlden, beteendeekonomi om man så vill, som är lite inne. Och det gör vi inom ett antal olika områden. Kultur och ledarskap, exekvering och så ett område som vi kallar för produktivitet. Och det är faktiskt det ämnet som vi kommer att ägna oss åt här nu under en stund tillsammans. Och lite intressant när man tittar på det här ordet produktivitet, så är det inte alltid så att man bara får en massa såna här härliga vibbar och känner att vilket mysigt ord det är och sådär, utan det kan ibland bli till och med alltså allvarligt talat, alltså produktivitet. Och så kommer man ut på någon ställe och ska hålla workshop eller sådär, eller föreläsning, så kan man mötas av en hel del massa människor som bara, du, vet du hur mycket jag redan jobbar? Och nu säger du att nu ska jag bli ännu mer produktiv. Hur hänger det ihop? Jag har funderat mycket på det där med det här begreppet produktivitet. Hur länge liksom har vi använt det och sådär? Och hur länge har det liksom varit ett begrepp att räkna med? Alltså det har ju lite sin historik i industrialiseringen, industrisamhället, och man började använda det här begreppet verkligen då för ungefär 100 år sedan. Och det var ju mycket så här, löpande bandet drog igång och liksom produktiviteten ökade, man kunde bygga en bil mycket snabbare och man liksom var väldigt noggrann med hur man gjorde arbetsmoment, man började mäta grejer hos tidsstudiemän och mäta och liksom verkligen såg, vilka produktivitetsökningar man verkligen kunde göra, helt fantastiskt. Och man börjar jämföra folk med varandra. Och det här finns ju delvis kvar idag också. Vi mäter fortfarande en herrans massa saker. Men det vi också ser idag, det är ju att en hel del av de här nymodigheterna som det var för 100 år sedan, de lever fortfarande kvar. Det vill säga att organisationen, hur vi organiserade oss, det här är General Motors för 100 år sedan. Alltså det är ganska likt idag hur många organisationer fortfarande är liksom organiserade med tydliga ansvar, tydliga roller och liksom så här, hierarkier. Inget konstigt idag. Så, och sen så har vi hört en hel del föredrag här på morgonen och pratat mycket om det här med agilt, vi ska vara snabbrörliga och sådär. Och många organisationer säger absolut, det ska vi vara. Och så försöker vi göra massa såna agila saker. Och en sak som vi fortfarande märker som lever kvar väldigt mycket från den här lite äldre världen, det är ju det här med mätningar. Vi mäter den här massa saker. Och faktum är att idag så är det lite intressant också. Alltså vi mäter ju nästan allting. Precis allt mäts. Och frågan är, mäter vi rätt saker? Och det här är någonting som vi har ägnat oss ganska mycket åt. Just när det gäller att ändra beteenden. För det vi ser idag är att allt mer blir mätbart. Det är lättare och lättare att samla ihop information. Men vi ser en liten utmaning i att det man mäter idag, det är det som vi i vår värld kallar för laggande mått. Laggande mått. Alltså vi får fram en massa nyckeltal på saker och ting. Men när vi får dem, då är de laggande så tillvida att när vi får dem, då är det för sent att göra någonting åt dem. Och jag ska ta ett väldigt enkelt exempel. Vi säger att, bara för att jämföra lite grann med hur snett vi kan halka. Och när vi försöker översätta det här då. Jag lovar att det här har med beteendeförändring att göra. Vi tar någonting sånt där, lite helt annat exempel. Hälsa, kan vi säga. Och så säger jag att jag skulle vilja må bättre. Lite så här lagom, liksom, lite lagom rörigt och flummigt. Så här. Vi ska översätta det här till företagsvärlden sen. Men då är det ju ganska bra då att säga att inte bara må bättre, det blir lite för otydligt. Så då kanske jag säger så här att
Ja, jag hittar på ett laggande mått, nämligen jag ska gå ner 5 kilo i vikt. Det är liksom, nu har jag ett laggande mått. Det är lätt att mäta. Det är bara att ställa sig på vågen. Men tyvärr är det ju så att när jag ställer mig på vågen, då är det redan för sent att göra någonting åt det. Ja, hur kan det här låta i en organisation? Ja, då kan ju det här låta som, ja, vi ska öka försäljningen. Det ska vi göra. Det är liksom så här. Och är man duktig nu så säger man ju då till exempel att man hittar på ett laggande mått och så säger man så här att ja, okej, vi ska öka 25% mot föregående år till exempel. Ganska vanligt idag. Alla, okej, är alla med nu? Är alla med nu? Så här. Ja, det är inte säkert att alla är med och går igång på det och tycker att ja, men det känns ju meningsfullt och roligt. Varför ska jag göra det? Det behöver ofta finnas någonting. Så här kan det se ut. Det är ganska vanligt idag. Vi ska öka försäljningen, öka kundnöjdhet eller vad det nu kan vara. Öka, liksom, minska personalomsättningen, öka frisk närvaron eller vad det nu är. Vi sätter upp ett mål. Tillbaka till vikten nu då. Ja, det vi har sett här är ju att man kan slipa lite på de här målen också. Man kan säga till exempel att istället för att gå ner 5 kilo i vikt som fortfarande är lite otydligt så kan man säga så här att jag ska gå ner i vikt från 85 till 80 senast den 31 maj. När jag börjar skapa liksom den här från X till Y senast när, nu skapar man plötsligt en tydlighet och en tidsram lite grann. Det händer någonting. Det är en bra start. Problemet är, det driver inte beteendeförändringar. För att driva beteendeförändringar så behöver vi egentligen prata, det här är jätteviktigt, men för att verkligen veta vad vi behöver göra annorlunda, då behöver vi prata om någonting som vi kallar för ledande mått. Ett ledande mått, det är någonting som jag faktiskt har inflytande över och som jag kan påverka. Det här är någonting som jag verkligen känner att ja, det här vill jag göra. Vi brukar prata om två faktorer i det. Och säga att kan jag påverka det eller kan jag inte påverka det? Och är det så att den här aktiviteten som jag tänker faktiskt också är förutsägande, om jag gör den här saken, kommer det innebära faktiskt att det här laggande måttet kommer att röra på sig? En otroligt viktig del att fundera på. Kan jag påverka det? Och kommer den här aktiviteten att leda till att jag faktiskt ändrar de här laggande måtten kommer att röra på sig? Ja, det går tillbaka till hälsaexemplet då. Ja, men då är det faktiskt så med ledande mått. Det är två saker som vi vet med stor sannolikhet kommer att göra skillnad. Jag behöver röra lite på mig på något sätt. Och så behöver jag kanske tänka lite på vad jag äter. Och nu kommer det utmaningen i mycket med beteendeförändringar. Det är att de här ledande måtten är alltid lite knepiga att mäta. Det är inte alltid vi kan se dem i olika system och sånt där, utan det är ofta liksom nästan lite självskattning. Självledarskap har vi hört nästan till leda här inne hela för. Åh, hur viktigt det är med självledarskap. Och det vi ser då, det är att folk själva börjar fundera på vad är det jag behöver göra annorlunda för att ta mig närmare mina mål? Äger jag det här egentligen? Ja, i det här fallet så blir det ju så här, okej, om jag säger till exempel jag ska ta 3 promenader per vecka på minst en timme. Och så kanske jag ska äta 500 gram grönsaker varje dag. Då är ju en liten gissning att okej, är det påverkbart? Ja, det får jag nog säga. Det skulle jag potentiellt kunna bestämma över själv. Hyfsat förutsägande med stor sannolikhet så kommer de här sakerna som jag gör här kommer med stor sannolikhet att faktiskt över tid leda till att det där kommer att hända. Jag kommer att kunna mäta det här inte för ofta. Jag kan inte ställa förmågan liksom 2 gånger i timmen eller en gång om dagen eller något sånt där, utan jag kanske får vänta en vecka, ställa mig på vågen och så tittar jag. Men så här funkar det ju kanske inte riktigt idag. Idag säger vi mer så här att tillbaka till företaget då. Vi ska öka 25% mot föregående år. Ledande mått här. Ja, då är det ju faktiskt så att nu rör vi oss in i det här att ja, men du är ju experten, du är anställd för att göra det här. Det här är ju ditt jobb, du är ju kunskapsarbetare här. Det du ska producera här, det sitter ju mellan öronen på dig. Den här bilden kommer från faktiskt också från en Microsoft-rapport. Det är att allt fler verksamheter blir helt beroende av att vi själva behöver i massa olika branscher behöver bli mera kunskapsarbetare. Vi har så mycket hjälpmedel runt omkring oss, så nu handlar det faktiskt om att det här att faktiskt lägga tid och energi på det som inte är rutinarbete. Det kräver mera tankearbete.
Det är mer och mer det vi ser av. Mindre och mindre arbete blir liksom rutinarbete. Så vi behöver mera bli kunskapsarbetare. Inget nytt, vi har pratat om kunskapssamhället i många år. Men har vi verkligen förutsättningar för att vara kunskapsarbetare idag? De här ledande måtten, när vi ska in och säga på det, då ser man massor av duktiga medarbetare som säger att ja, men visst, jag skulle kunna göra det här skulle vi kunna göra det här, det här. Vi har hur mycket idéer som helst för att liksom ta, ja, det här skulle vi kunna göra. Men många organisationer, de har ett litet annat problem. Alla de här liksom, bra idéer kommer med stor sannolikhet att leda till att det där händer. Frågan är alla förutsägande och inte minst, kan jag påverka att det här händer? Det vi ser i många organisationer är att man kör fast i den här gamla hierarkin i organisationsmodell. Ah, du vet, det där det är ju inte vår avdelning. Vet du. Då får du ju prata med marknaden om det här, om vi ska göra såna här grejer. Eller du vet, det här är en produkt som, vi har ju inte den här produkten idag, va? Utan det är ju huvudkontoret i England som behöver liksom, men skick, mejla dit. Det kan, jaha. Okej. Så det vi gör är ju, finns en risk att vi säger åt en massa människor, du ska självleda där, du är självledarskap här, ta initiativ nu liksom. Lycka till här nu med ditt jobb. Fast du får liksom inte riktigt göra ditt jobb i alla lägen. Känner ni igen det här på något sätt? Och det som blir lite kusligt här nu, och nu blir vi lite allvarligare här, va? Här kan man le och skratta lite åt, men det händer någonting. Det som händer är faktiskt att organisationer idag lever allt kortare tid. Det är svårare och svårare för en organisation att vara relevant. Det har vi också hört exempel på idag, Microsoft som, vi hängde inte med på mobiltåget liksom. Hur gör vi nu för att vara relevanta? Det här är alltså Standard & Poor's siffror. Det här är medelstora, stora amerikanska företag där medellivslängden hos de företagen har sjunkit. Alltså, de är nere på 15 år idag. Så länge lever liksom ett medelstort eller stort företag. I Sverige läser vi om konkurser varenda vecka. Och det är inga små, alltså det är ju inte enmans redovisningskonsulten som går i konkurs. Det är ju liksom stora företag, eller de blir uppköpta av andra. Det är det vi ser på organisationsnivå. Det vi också ser, det är ju såna här skrämmande tal när det gäller sjukskrivningar. Så att liksom, vi ger folk, ja, du ska liksom, använda ditt bästa jag på jobbet, och så bränner folk ut sig, driver. Alltså sjukskrivningstalen har gått upp med 110% på 5 år. Vad händer egentligen idag? Och många beskriver så här, du vet, när jag går hem från jobbet, du vet, jag har haft så fullt upp hela jädra dagen. Det har varit fullt upp, möte med massa grejer. Och ändå så har jag den här känslan av att jag har inte fått någonting gjort. Ingenting har fått gjort. Så lite grann det här att också många säger så här, det är ju den här känslan av att aldrig bli klar. Jag blir aldrig klar med någonting. Det är alltid någonting nytt. Ja, det är ungefär som att vara begravd under ett berg av grus. Jag gräver och gräver och gräver, och precis när jag tar mig fram upp igen och så kommer det något nytt skit liksom över mig. Ja, lite sådär. Så det här när vi pratar produktivitet, det handlar inte om att liksom jobba hårdare för fasen, det är bara jobba hårdare. Det handlar om att jobba smartare. Alltså det här är hållbar produktivitet vi pratar om. Vi ska prata om några saker här. Det här är en liten inledning, men bara för att sätta scenen lite grann här. Att ni har alla läst de här tipsen om hur man ska vara smartare. Det är betydligt större fråga än så. Så jag hade förmånen för några år sedan att få vara med och skriva boken. Jag har kört den här, det är ju en träning. Jag har varit här på Microsoft och kört den här i flera år. Det är ju 500 människor på Microsoft som bara gått den här träningen. Som bland annat innehåller en Outlook-del. Det är lite kul att man får vara här och träna Microsoft-anställda i deras eget verktyg. Men i alla fall. När vi lanserade den här boken för några år sedan så... Ja, det är det här med Andy Warhol, ni vet, 15 minuter av berömmelse, det är lite intressant. Jag har 3,5 minut kvar. Jag hamnade nämligen i TV4-soffan en söndag morgon, så här riktigt drömtid, ni vet, den där tiden man vill vara där. Så här 10-tiden på söndag, hur är det mycket folk som helst i 11,5 minut? Alltså i tv-sammanhang har man ju förstått att det är ju oceaner av tid. Och faktum är att jag kommer inte ens ihåg att jag var där i stort sett. Jag var helt borta.
Efter en stund så säger Jessica Almenäs där, så här, du Marcus, nu är det en minut kvar. Och jag bara, av vad då? Alltså vi har ju precis börjat här. Och faktum är att jag har sett på det här klippet en gång. Jag tror inte det ligger kvar på nätet, så kolla inte. Och det gör det, men i alla fall. På den minuten sa jag ändå något vettigt. Då sa jag ungefär så här att om inte du prioriterar i ditt liv, då kommer någon annan att göra det. Om inte du prioriterar ditt liv så kommer någon annan att göra det. Och när de skulle lägga upp det här på TV4s hemsida, då var det någon så här fiffig copyright som tyckte det var jädra bra sagt. Alltså. Så de skrev det, så här, om inte du prioriterar ditt liv kommer någon annan att göra det. Och faktum är att det är precis det här handlar om. För att vi ska kunna vara det. Att vara hållbart produktiva. Vad handlar det om då? I en mening så ska jag säga så här. Att istället för att gå hem från jobbet och känna så här fast, fullt upp hela dagen. Har inte fått något gjort. Så handlar det om hur kan jag landa ner i känslan att ja, men idag har jag åstadkommit något riktigt bra. Och det som är så oändligt viktigt. Det är att det här handlar inte bara om jobbet. Alltså vi kan inte prata produktivitet. Och bara prata jobb idag. Vi måste prata hållbarhet i hela livet. Förr i världen så var det kanske, vi var schemabundna och sen gick vi hem och så var det inte mer med det. Så är det inte idag. Det är liksom en work-life blend och allt vad det nu pratas om. Så frågan är, hur ser jag till att faktiskt få det viktigaste gjort på jobbet? Och så privat för mina nära och kära och också ta hand om mig själv. Det är de stora utmaningarna vi har idag. Det är fruktansvärt lätt att säga, inte så svårt att göra om man liksom gör på rätt sätt, men det är inte så lätt. Vi lever idag, kan man säga, nästan lite grann i en paradox, en produktivitetsparadox. Att det både är lättare än någonsin och svårare än någonsin att vara hållbart produktiv. Det är ju lättare än någonsin därför att fler och fler människor idag kan jobba precis var som helst och när som helst. Det är liksom inga konstigt. Hur många av er här har möjligheten att åtminstone en viss del av en vecka kanske jobba precis var som helst? Hur många av er har det? I stort sett allihopa. Så fler och fler människor har möjligheten att göra det. Alla har inte det, men fler och fler. Ja, innebär det här alltid att vi är mer produktiva? Inte säkert. Och vi hör ju en massa, och jag menar det här är lättare, det är fantastiskt, det är tekniken som hjälper oss, och det här har vi hört förr, Du kan jobba, du som får till en helt annan balans, du kan jobba hemma och så hämtar du på dagis, så kan du gå och träna på lunchen och så liksom får du en helt annan värld. Och du kommer få tid över. Vi vet att på 60-talet, då tittade framtidsforskare i kristallkulan och sa så att ett av de största dilemmana som vi har här framför oss, det är att om ett antal år så kommer vi ha så jädra mycket fritid. Det liksom är... Vi kommer att jobba 30 timmar i veckan. Vi kommer att ha 13 veckors semester. Och det, alltså, vad ska folk göra med all sin tid? Och det här har vi hört i all tid och en enlighet. Och alla uppfinningar och innovationer vi har hört om idag. Alltså tvättmaskinen, vad skönt. Tänk förr i världen. Bara skrubba och höll på. Gud vad tid. Och mikrovågsugnarna, snabb mat, inga problem. Liksom. Och diskmaskinen efteråt, jätteskönt. Och vi kan åka och tvätta bilen istället för att stå där och fåna oss. Och så robotansökare. Alltså alla de här grejerna. Vi har ju så mycket tid över. Du kan beställa hem mat. Jag behöver inte ens gå och handla längre. Liksom allting finns ju klart för oss. Och så nu kommer det upp en massa så här grejer. AI och robot. Jag kommer börja någonting. Liksom mer och mer fiter. Det finns ett löfte där om allt det här. Nu jag vet att jag låter som en teknikhatare. Men det är jag inte. Jag älskar teknik. Det är jätteroligt. Men är det säkert att bara för att vi liksom kan... Jobba var som helst och när som helst. Vi har alla de här tekniska hjälpmedlen. Innebär det nödvändigtvis att vi blir mer produktiva? Nej, inte alltid. Det är inte säkert att vi blir mer produktiva och får mera gjort. Och varför? Det här är baksidan av det här hållbarhets- och paradoxmyntet. Så vi har alla de här grejerna kan hjälpa oss att få hur mycket fritid som helst. Och balans och allt vad det är. Baksidan av det här är att vi brottas med, som vi ser det, tre stora utmaningar. Och var med här och kolla om det är så att du känner igen dig i någon av dem. Kanske en, kanske två, kanske alla tre. Eller du har i alla fall en bekant som brottas precis med det här. Första utmaningen, det är ju alla beslut vi ska fatta.
Det är så mycket beslut att fatta hela tiden. Lång sikt och kort sikt. Och stora och små. Och ska jag göra det här nu eller sen? Eller vad det nu är för någonting. Ska jag köpa den där robotdammsugaren här? Jag är bäst att gå in på bäst i test och leta. Och kolla med alla möjliga. Och fundera bara på hur många beslut är inte bara ett enda mejl. Det är liksom så här. Prosit. Ska jag läsa det här mejlet nu? Eller ska jag göra det? Jag läser det nu. Och ska jag svara nu eller sen? Eller men om de inte... Hur ska jag skriva så att de fattar vad jag menar? Det kanske är bättre att jag... Nej, men usch vad jobbigt. Markera som oläst. Och jag har fortfarande inte riktigt fattat ett beslut kring det här mejlet. Det är ju bara bort med det. Så det är en så här utmaning. Det är så mycket beslut som vi brottas med. Mitt när vi håller på då och sitter och klurar på så här. Ja, den där robotdammsugaren, den verkar rätt. Den kanske... Då blir vi ju störda. Det kommer ju. Du! Har du 2 minuter? Har du 2 minuter? Och vi vet ju direkt. Det här tar ju inte några 2 minuter. Det här kommer ju ta minst en halvtimme. Vi blir störda hela tiden. Utifrån, absolut. Men också inifrån. Oss själva. Vi är fenomenala på att avbryta själva våra egna tankebanor. Alltså det kan vara en sån enkel grej som att vi håller på med en viktig presentation eller en rapport eller något sånt här. Och så tycker man, fy far vad det här är tråkigt. Alltså det här är så tråkigt. Men om jag kollar lite mejl under tiden så kan man i alla fall känna sig lite produktiv. Och då har ju ni också hört den här siffran om det här med liksom när vi blir avbrutna och sådär. Kan det ta en halvtimme innan man kommer tillbaka. Och det är delvis sant. Det är sant när vi håller på med liksom en kognitivt utmanande uppgift. När vi håller på med någonting som verkligen kräver sig fokus, koncentration och så blir vi avbrutna. Där kan det vara tufft att komma tillbaka. Men om vi sitter och håller på med någon mail och så blir vi avbrutna. Vi kan hoppa tillbaka efter en sekund. Det är inga problem. Så när det är så här mer rutingrejer, då är det ingen fara liksom. Faktum är att det här med uppmärksamhet, den kan ju komma utifrån också. Vi kan ju bli störda av en massa annat krafts. Det är lite roligt faktiskt. Förra sommaren gick faktiskt Microsoft själva ut och sa att hörni, se upp för alla de här teknikdistraktionerna för tusan. Det är lite roligt. Ja, det var till februari 2018. Gick man ut och sa se upp för tusan. Vi har så, det är en fara alla de här teknikdistraktionerna som finns. Det är lite roligt tycker jag att de själva går ut så att ta det lugnt liksom. Ja, uppmärksamheten är där. De här två utmaningarna kan lätt få en konsekvens. Och det är nämligen att det är rackarn svårt att få energin att räcka till. Vi kan ha alla de här planerna. Så här ikväll ska jag gå och träna och ska vi äta en trevlig middag och ska vi liksom läsa lite läxor. Jag orkar inte. Jag pallar inte liksom. Det är svårt att få energin att räcka till. Och alla de här tre ihop, alla de här besluten, alla de här mejlen som bara dyker upp från ingenstans och så den här liksom, nästan lite dåliga samvetet som ligger i naggar. Allt det här blir lätt en massa grus. Och det bara dyker upp. Vi behöver inte göra någonting. Liksom, det bara går genom en korridor så kommer det ösas grus över oss. Och problemet är att vi är ju skapta för att ta hand om gruset. Lite grann. Så tittar man lite grann på hjärnan. Det här har vi hört. Vi ska inte prata för mycket om det här. Men ni vet också det att liksom, när det gäller att fatta beslut och sådär så har vi 2 stora delar av hjärnan som kan hjälpa oss att fatta beslut. Eller hjälpa oss, för det är inte alltid det blir så himla bra. Vi har ju den här reptilhjärnan eller reaktiva delen av hjärnan som reagerar otroligt mycket på saker och ting som kommer utifrån. Och det är ju jättebra på den tiden som när vi alla bodde på savannen för 10 000 år sedan. Och så plötsligt runt hörnan så bara, waff, så dyker upp en sån där. Då var det rätt bra. Alltså då var det rätt bra att ha den där reptilhjärnan för att det var precis den som gjorde att vi överlevde. Men det har hänt lite i världen sen dess liksom. Och faktum är att tyvärr har inte hänt så mycket med hjärnan. Den ser ganska lik ut, men det finns en del som är betydligt nyare historiskt sett. Och det är ju den här frontalloben, prefrontala cortexen som har den här delen av hjärnan har ju gjort att vi har överlevt överhuvudtaget som art. Den här delen har gjort att vi har utvecklat som art. Vi har kommit på innovationer, hittat på en massa nya roliga grejer och så vidare och lyckats genomföra dem. Så här gäller det nu att se upp så att vi inte fastnar i den här reaktiva delen av hjärnan, börjar reagera på en massa saker utan faktiskt använder oss av den här tänkande delen av hjärnan.
Och då är det en sak som är så viktig, det är att det här handlar ju inte bara om time management. Time management, det kom ju fram på 1980-talet när man tänkte så här, nu ska vi hinna med allt. Nu ska vi hinna med allting och det är bara att stycka upp kalendern och så planerar du in allting och så gör du det. Lycka till. Kommer inte funka idag. Idag så handlar det mycket mer om att fatta kloka beslut kring, ska jag göra här eller här eller ska jag inte göra det alls? Verkligen våga säga nej. Det handlar om att hålla uppmärksamheten på det som är viktigast. Ibland faktiskt göra sig lite otillgänglig. Inte alltid så här, min dörr är alltid öppen. Fasen heller. Funkar inte så liksom idag. Vi behöver vara lite svårtillgängliga ibland. För att få någonting gjort. Och sen se till att vi gör det här med en hög energi så att vi orkar lite mer över tid. Tillbaka lite grann då till den här stackars kunskapsarbetaren som drabbas av allt det här. Alla de här besluten och alla uppmärksamheten. När vi liksom försöker applicera nästan gårdagens teorier i det här med organisation och fördelning av arbete och ansvar och så vidare. Och så försöker vi applicera den på kunskapsarbetaren idag. Det är ungefär som att säga det att här står du vid ditt löpande band och så ska du göra dina grejer här. Det är bara det att vi kommer att avbryta det hela tiden. Hallå, nu ska du vara med på ett möte här. Plocka bort dig från liksom det som du egentligen ska ägna tid åt. Det som egentligen var allra, allra viktigast. För du ska bli med på något annat jävla möte här. Och kolla lite mejl och lite såna grejer. Så att vi plockar bort folk från produktionslinjen. Och så börjar vi säga att jaha, nej, nu ser vi att resultaten börjar gå ner här. Vi ser att produktiviteten, vi behöver nog mäta lite mer det här. Ja, kanske är fel saker vi mäter. Mm. När kunskapsarbetaren, kommer ni ihåg vad det handlade om? Det är inte alltid rutiner. Det är ganska mycket fokus som krävs här. Och jag ska ge ett boktips, och det är inte mitt eget. En av mina absoluta favoriter just nu, det är den här Deep Work av Cal Newport. Helt briljant. Den handlar om konceptet Deep Work. Det här är kunskapsarbete i liksom dagens samhälle. Det han pratar om, det är att det här med att vad är egentligen produktivitet idag, hållbar produktivitet idag? Det är att det du lyckas åstadkomma, det handlar om hur mycket tid du lägger på det och också din förmåga att fokusera. Så bara tid, det är ett ganska dåligt mått. Och säga så här, jag ska göra det här, det kommer att ta 3 timmar. Ja, 3 timmar, jättebra. Men det är 3 timmar fokuserad tid, annars så kommer det inte hända någonting. Det han också pratar om, det är det här att det här deep work, det är ganska svårt. Det är ganska jobbigt, det är utmanande. Det är lite så här, krävs lite kraft. Och så pratar han om någonting som heter shallow work, som är ytligt arbete. Och till exempel, om det saknas tydliga mål. Om vi bara säger så här, men vi ska öka med 25%. Det är inte självklart vad jag ska göra i nästa sekund. För nu ska vi se, nu ska jag ta en aktivitet här och så ska vi se om försäljningen ökar med 25. Det kommer inte hända, utan jag behöver liksom titta på någonting annat. När sådana saker saknas, då kan det bli så att jag ser till och sysselsätter med någonting som ser, det gör att jag ser i alla fall ganska produktiv och upptagen ut. Liksom. Det blir på något sätt lite så här själv. Åh, vad skönt. Jag hade mycket att göra hela dagen, fast jag vet inte om jag fick så mycket gjort. Men det var mycket att göra. Och det han också pratar om, det är att det här med deep work, det är just det här. Det är riktigt utmanande aktiviteter. Vi ser till att vi faktiskt inte har så mycket distraktioner när vi gör dem. Och här utmanar vi oss själva. Push your cognitive capabilities. Och det här är, det skapar nytt värde. Det är liksom, vi lär oss nya saker. Det är svårt att kopiera. Vem som helst kan inte göra det här. Utan här får vi verkligen göra sådana här innovationer. Och liksom göra saker som, det här är inte så lätt att göra. Å andra sidan, när man pratar shallow work, det här ytliga arbetet. Det är det här logistik, liksom liknande arbetsuppgifter, kolla lite mejl. Alltså ofta gör man det lite så här med höger hand, man är lite distraherad. Skapar inte så värst mycket värde. Och vem som helst kan ju svara på 100 mejl. Vem som helst kan göra en apa som kan göra det. Liksom. Frågan är kvalitet. Men det blir inget unikt. Liksom. Så någonstans där, och jag gillar ju apor så det är inte det. Men det som är här, det är skillnaden att var är vi på väg någonstans? Håller vi på att driva ner
våra kära medarbetare i liksom det här med shallow work, att vi liksom låter inte folk liksom få jobba lite i lugn och ro och odistraherat, antingen individuellt eller faktiskt i team. Är det inte det vi ska försöka göra, skapa förutsättningar för det? Ja, vi kan sticka ut hakan så här. Det finns faktiskt 5 stycken val. Så om vi gör dem konsekvent kommer det faktiskt att säkerställa att det där kommer att hända. Du kommer få hållbara resultat, både på jobbet och privat. Och de här 5 valen, de har ju vi forskat fram under en herrans massa år, tränat och testat och provtryckt och ändrar hela tiden egentligen på. Och de ska hjälpa oss med just de här 3 utmaningarna som vi pratar om, alla de här besluten. Hålla uppmärksamheten på det viktigaste och sen också fylla på med energi. De första 2 valen hjälper oss med beslut, nästkommande 2 med uppmärksamhet. 3:e utmaningen med energi, det får vi hjälp av i val 5. Jag ska ta väldigt kort bara kring varje val, men det här är nycklarna faktiskt för hållbar produktivitet som vi ser det. Så val 1, agera på det som är viktigt, reagera inte på det som är brådskande. En av de absolut viktigaste sakerna, den viktigaste bilden, det är det nästa, bara så ni vet, fram med kamerorna. Den viktigaste bilden av alla, det är det här. När vi ökar vår förmåga, när vi ökar vår förmåga, alltså med individer och grupper också, faktiskt nästan när man skapar kulturen, att stanna upp lite grann och göra det kloka valet i stunden och faktiskt vänta nu här, innan vi tar det här beslutet, vad blir konsekvenserna då? Alltså vad får det för, vad är det, om vi bestämmer oss för att göra den här satsningen, vad är det vi ska göra mindre av? Inte lägga på 10 grejer till, det kommer inte funka generellt sett. Pausa tydligare, besluta. Tydliggörandet så använder vi oss väldigt mycket av en modell som många av er känner till. Den kallas för tidsmatrisen, en av världens mest stulna konsultmodeller. Den kommer faktiskt från oss. Och den bygger på det här med att vi har i våra liv saker och ting som är viktigt och bråttom. Känner ni igen det? Ja. Och då ser vi det att när individer, grupper och organisationer, ju mer tid vi kommer att kunna lägga på saker som ligger i ruta 2, det vill säga det är viktigt, men det finns en liten marginal att göra rätt och korrigera och fixa till. Vi gör ett utkast och så ändrar vi från det. Så fort vi befinner oss lite mer tid i den rutan, då händer det någonting. Här gör vi allt sånt här som är kul i livet också. Vi jobbar med de här viktigaste målen. Mycket ledande mått finns här. De här beteendena. Vad är det för beteenden som driver oss framåt egentligen? Vila. Kolla på Netflix. Alltså alla de här grejerna som verkligen vi behöver göra. Ta en gubbe, liksom så här, sova på soffan på lördagarna. Det är ruta 2, åtminstone i mitt liv. Sen är det ju en utopi att tro att vi ska kunna vara här hela tiden. Vi kommer att vara jättemycket i den här ruta 1. Det är en ruta här, men det syns inte för det är lite taskig kontrast. Men det gör ingenting, ni fattar. Ruta 1, det är när vi gör en massa så här panikåtgärder. Det är viktiga grejer och så är det bråttom. Och ibland är det verkligen viktigt och bråttom när någonting oförutsett totalt. Alltså, ingen aning om att det här skulle hända. IT-systemet brakar ihop. Ja, där var vi hamnade i ruta 1. Väldigt många gånger kan vi dock hamna i den här ruta 1 på grund av våra egna lite märkliga beslut ibland. Jag kan ta ett exempel. Att, tänk om jag har en viktig presentation att hålla. Den ska jag göra om 4 veckor. Och det vet jag ju om, det är ju ruta 2, det är gott om tid va? Och så puttar den där framför mig. 3 veckor, fortfarande gott om tid. 2 veckor, fortfarande hyfsat gott om 1 vecka. 5 dagar, 4 dagar, 3, 2. Ah, plötsligt har den aktiviteten puttat in i ruta 1. Plötsligt blir panik liksom. Och det kan man väl stå ut med ett tag. Men inte när det blir för många saker i ruta 1. Och det är inte alltid så att det är vårt eget fel. Har vi för många saker i den här ruta 2 eller i otydligheter, då hamnar vi ofta i den här ruta 1. Sen har vi en rackare som är lurig och det är den här R3, distraherande. Massor av saker som verkar bråttom. Men hur viktigt var det där egentligen att jag gjorde det? Den här rutan upptäcker man ofta lite för sent att man har varit i. Den danske filosofen Søren Kierkegaard, han sa: vi lever livet framlänges, men förstår det baklänges. Och det är en klassisk ruta 3, för du har suttit på det där mötet i 2 timmar. Och jag har inte sagt ett ljud, jag har kommit bara argare därifrån, därför att det här var 2 timmar i mitt liv som jag aldrig kommer att få tillbaka. Då har jag varit i ruta 3. Om jag börjar se mönstret i det,
Så här finns det mycket tid att spara. Ruta 4 är allt det som vi gör för mycket av. Ett väldigt bra begrepp, eller en väldigt bra liksom ordlek som man kan köra med, det är begreppet post enough. Post enough. Det är mer än tillräckligt. Och det är ofta så faktiskt att aktiviteterna i ruta 4, de har börjat upp i ruta 2. Det är förberedelser, det är planering, det är vila, det är liksom allt det här roliga. Men så blir det post enough. Vi gör för mycket av det. Vi lägger 2 timmar extra på att göra klart vår PowerPoint-presentation. Det var ingen människa som märkte det. Det var mer än tillräckligt. Eller det börjar med att jag liksom vilar och tar det lugnt och tittar på den här fantastiska tv-serien på Netflix. Och så kollar man på 2 avsnitt och sen tycker man så här, nej, fast jag sitter kvar, det är ganska jobbigt. Och så trillar man ner och så har man liksom somnat framför tvn och liksom känner sig inte bäst i världen. Alltså allt det där, post enough, det vet du bara själv när du har varit i. När vi gör lite undersökningar på sånt här så ser vi att när folk börjar självskatta och kolla sig själv i spegeln, vad är det du faktiskt tycker att du ägnar din tid åt? Då ser det ut så här, som generellt. 60% av min tid, ungefär som jag lever här på jorden, eller som jag gör just nu, det är viktigt. 40%, det kan jag känna att det är jag där nere och harvar omkring i den här gyttjan. Liksom. Det intressanta är bara för att göra, nu, som sagt, jag vill verkligen säga det, att jag älskar ju teknik och Microsoft också. Det finns ett fenomenalt bra verktyg i det här Workplace Analytics där man faktiskt kan titta på hur spenderar folk sin tid, mycket möten är det, mycket dubbelbokningar, alltså väldigt intressant grej faktiskt. Det vi ser också när man tittar på grupp och också organisationsnivå, det räcker ju inte med att jag har koll på min ruta 2, så här, det här är viktigt för mig, och så langar jag ner en massa grejer i din, så här, i din ruta 3, det funkar inte. Vi pratar om ruta 2-kultur, hur ser vi till att vi allihopa så mycket som möjligt kan vara i den här rutan när vi kan faktiskt, okej, göra de viktigaste grejerna. Det finns lite marginaler att lära nytt. Det finns faktiskt också lite möjligheter att göra fel och korrigera det så vi kommer tillbaka. Ju mer tid vi kan spendera i den här rutan, desto bättre blir det. Val 2 handlar om att fundera över sina viktigaste roller i livet. Fundera på, jag gör ju egentligen en hel del olika saker på jobbet. Och så gör jag en hel del privat. Frågan är, vad ägnar jag min tid på åt egentligen? Och är det särskilt hållbart? Vi fortsätter att rota den här ruta 2 faktiskt lite grann. För det här är inte vilka roller som helst. Det här är det vi kallar för ruta 2-roller. De här viktigaste rollerna i livet, de ska verkligen återspegla nyckelansvar och nyckelrelationer. Det är du anställd för att göra på jobbet och också dina viktigaste relationer privat. Nu kommer nästa utmaning. 5-7 stycken. Mer än så kan du inte ha. Men det här är dina viktigaste roller. Det här kommer inte vara allt du gör. Så det är bara för att du liksom går och handlar mat så behöver du inte ha en roll som är ICA-kund. Det behöver du inte ha. Liksom. För det här ska vara där du spenderar mycket tid. Alltså, är det så att du spenderar väldigt mycket tid på ICA, då är det något annat problem kanske i tillvaron. Han är ju så trevlig den här killen i skärken, va? Det här ska verkligen vara djupaste värderingar, högsta ambition. Det här ska vara roller som är roliga, jag ska ge energi. Det är kul att vara här, jag får någonting. Det känns meningsfullt att jag har den här rollen. Ge ett balanserat perspektiv på livet. Så jag kan inte ha 6 jobbroller och 1 privatroll och sen hoppas att tiden räcker till. Det kommer inte gå. Och sen också att de här rollerna förändras över tid. De kan förändras på en vecka ganska snabbt åtminstone. Hur mycket tid och energi jag lägger i dem. Så när vi börjar titta lite grann på det här med vad har vi nu för olika roller egentligen, både på jobbet och privat, och så börjar vi fundera på att ja, men för min del, jag är workshopledare och coach, det är en roll där jag jobbar med liksom en del, en målgrupp, kundansvarig jobbar med något helt andra, och produktchef då jag jobbar med en tredje kategori. Jag är pappa, familjemedlem och kompis, och jag är partner eller sambo, och sen är det en roll kvar. Och det är faktiskt rollen som jag själv. Hur ska jag se till att jag faktiskt både får det viktigaste gjort på jobbet, privat och också så att jag tar hand om mig själv. Att börja fundera lite i de här termerna. Får jag energi i de här rollerna? Vad är det jag gör egentligen i de här rollerna? Och inte minst, vad är hållbart möjligt att hinna med egentligen varje dag, varje vecka? Om jag lägger lite mera tid i någon av de här tårtbitarna, var ska jag göra mindre det? Var ska jag ta den någonstans ifrån då? Det finns en konsekvens.
För att öka sannolikheten att vi faktiskt spenderar lite mer tid i de här viktigaste rollerna, då ska vi schemalägga lite stora stenar. Lite smart planering här nu. Stor sten, samma sak som en ruta 2-aktivitet. Väldigt ofta ett ledande mått. Någonting jag behöver göra, ett beteende. Här gäller det faktiskt att blocka lite tid i kalendern. Vi kallar de blocken för tidszonen för ruta 2. Och ett fiffigt trick att göra det, det är att skapa lite återkommande tidszoner och inte titta en vecka framåt och hoppas på att det finns någon lucka kvar, utan faktiskt lite kapa en liten del av sin kalender. Liksom, ja, ta befälet över den. För det är ju inte så här att våra kalender ser inte ut så här. Om du tittar i din kalender nästa vecka, inte fasen ser den ut så här. Den kanske ser ut så här. Alltså det är ju rätt mycket kraftsredanderi liksom. Så bara att stanna upp och fundera över så här, en gång i veckan sätta sig ner och ha ett litet möte med sig själv och bara, okej, Marcus, ta det lugnt nu, andas ut. Och så bara tittar du nu. Vad är de allra viktigaste sakerna att du faktiskt får gjort i de här rollerna under de kommande veckan och veckorna? Och inte bara nöja sig med att, jaha, just det, här skulle jag behöva göra det. Jag skulle behöva förbereda den grejen. Jag skulle följa upp den grejen där och så ska jag ringa det. Alltså det finns några grejer jag ska göra. Och så tittar jag mig på kalendern. Ja, men jag får göra det när jag får tid. Får tid. Det kommer du inte att få. Det ska man ju ta bort också nu. EU har ju bestämt nu att nu får vi inte den där extra timmen när vi ställer om från sommartid till vintertid. Så nu får vi ingen tid. Ska vi få de här sakerna gjorda så behöver vi ta oss tid att göra det. Och det är det fiffigaste sättet vi kan göra. Det är att lägga in de här i kalendern från början och kapa lite tid för oss själva. Lite här och där. Vi har ju sett lite intressanta saker hända. När folk börjar kapa åt sig så här 4-5 timmar per vecka bara för sig själv. 4-5 timmar under en vanlig arbetsvecka, då händer ju helt otroliga saker. Det är fortfarande 35 andra timmar att dynga bort på massa krafts. Så att det finns ju liksom lite möjlighet. Men annars så är det risken att det här ska jag göra när jag får tid. Då är det kvällar och helger liksom. Det är då jag får tid när jag gör det. Så schemaläggningen är viktigt. Och visst sa jag det här att jag var med på tv, va? Visst var det så? Ja. Om inte du prioriterar ditt liv, då kommer någon annan att göra det. Det är precis det här det handlar om. Kapa åt dig lite egen tid. Ja, sen har vi ju då nästa dilemma. Det är ju det här att det är ju jättebra att jag har en plan. Jag har mina roller och mål och så har jag lite veckovis planering och så följer jag upp lite dagligen. Åh, vad bra livet är. Nej, men just det. Skit också, kom det inflödet. Och pang, så slår ju reptilhjärnan till. Nej, då lärde vi oss från början. Vad var den viktigaste bilden av allihopa? Det var ju den här. Styr tekniken nu så att det blir lite ordning och reda på torpet. Här gäller det nu att verkligen se till att vi inte låter oss styras av allt det här inflödet. Och faktiskt lite grann granska oss själva och inte minst hur vi använder vår teknik. Ser vi till att det faktiskt är ruta 2 här när vi börjar kommunicera med varandra? Ser vi till att vi faktiskt har lite ruta 2-kultur? Skickar man verkligen mejl till varandra om det är en panikgrej? Jag kan ju vara borta på en så här heldagskonferens. Det är ju inte säkert att det blir liksom action direkt. Liksom. Är det bästa sättet att kommunicera? Liksom? Jag brukar säga att vi kan fortfarande inte mejla till 112 om det börjar brinna. Liksom. Det går inte, utan får vi ringa. Så att ibland behöver vi tänka på det också. Fiffigt sätt att titta på sitt eget teknikanvändare, om jag nu får prata lite Microsoft igen. My Analytics, jätteintressant. För ett mejl i veckan, hur har du liksom faktiskt använt din tid? Femte valet handlar om att behålla glöden. Inte att bränna ut oss. Vi behöver fylla på för att få den här frontalloben, prosit, att faktiskt hålla sig fokuserad på att kunna fatta de kloka besluten. Hålla uppmärksamheten på det viktigaste och se till att kunna göra det med bibehållen hög energi. Vi behöver syre i hjärnan. Vi behöver en jämn blodsockernivå. Inte en blodsockernivå som går så här. Det älskar reptilhjärnan. Fattar de mest korkade besluten. Det gör vi när vi har sugar high och sugar low. Det är då vi börjar säga ja till massa saker som vi borde sagt nej till. Och tyvärr också säger vi nej till saker som vi borde sagt ja till. Vi behöver sova ordentligt. Koppla av och ha lite utrymme i kalendern så vi hinner liksom landa ner och göra saker. Knyta an, det är det vi håller på med nu. Det är när vi ser varandra och hör varandra. Vi kan uppfatta sånt här som tonfall och kroppsspråk. Och liksom, håller vi på och liksom prata bara digitalt. Vi kommer att missa massor av grejer. Och varför skriver människan med stora bokstäver i sina mejl? Och så blir det massa missförstånd. Och så, ja. Oh, gud vad jobbigt. Ja, så är det. Fem val som hjälper oss då att med våra utmaningar att fatta lite klokare beslut. Hålla uppmärksamheten på det viktigaste.
göra det här med bibehållen hög energi. När man ser de här valen så låter det så här, herregud, det där var väl inget nytt. Det är ju vanligt sunt förnuft. Det sa Voltaire också redan på 1700-talet. Han sa så här, det var vanligt sunt förnuft. Det är inte så vanligt. Och faktum är att när vi har mycket att göra, då är något av det första som ryker. Så är det sunda förnuftet. Litet medskick idag. Stanna upp och gör det där lilla kloka valet i stunden. Ta pausen och så försöker du verkligen fundera på, är det här verkligen så jädra viktigt att göra? Eller ska någon annan, jag kanske ska skita i det. Så kanske du beslutar dig för att göra det. Ju mer vi gör det, i alla fall vår övertygelse, det ökar faktiskt sannolikheten att vi känner att vi har åstadkommit något riktigt bra idag. Kort introduktion till femvalen. Tack för mig.